dag. En oerhört viktig dag. Det är den 27 januari 1905 som fångarna i koncentrationslägret i Auschwitz befrias. Och FN deklarerade 2005 den här dagen som internationell minnesdag för att hedra alla de miljontals offer som dog. Mikael Bindefelds stiftelse till minne av förintelsen delar varje år ut stipendium till de som på ett starkt sätt förmedlar information och kunskap om andra världskrigets förintelse. Och i år är stipendiaterna den ideella organisationen Sikaron som jobbar mot antisemitism och främlingsfientlighet. Och vi har all anledning att säga bra jobbat, grattis och välkomna till Nadine Gerson och Adina Krantz. Tack så mycket. Och välkommen också Mikael Bindefeld. Tack snälla. För de som har missat det här med anledningen till att stiftelsen en gång skapades, Mikael, hur låter den? Det var en lång process. Jag kommer från en ganska traditionell svensk men väldigt judisk familj. Och min farmor och farfar kom till Sverige innan kriget. De lämnade sina stora familjer i Tyskland och av olika anledningar så fick de inresetillstånd och svenskt pass 1932, alltså innan det, men de hade redan då känt hur antisemitismen bredde ut sig och av min farmor och farfars väldigt stora släkter så återstod bara spillror efter kriget, så nästan hela deras släkter utplånades och de flesta gasades ihjäl. Så att jag har väl alltid känt ett enormt ansvar och att vi alla har ett gemensamt ansvar. Det är inte en judisk fråga utan det är någonting som alla borde ta ansvar för. Och när jag reste inom Polen för ungefär 10 år sedan och såg de här koncentrationslägren så kände jag ännu starkare att jag måste försöka engagera mig och göra någonting själv för att se till att de här berättelserna lever vidare. Mm. Och nu finns stiftelsen. Vi träffade dig förra året när den lanserades. Precis. Vad känner du att den har givit hittills? Jag känner mig väldigt stolt. Jag är väldigt rörd. Sara Sommerfeldt fick ju stipendiet tillsammans med dokumentärfilmen Johan Romin förra året och gjorde en film som heter Min farmor och förintelsen som visades här på TV4 som var en fantastisk film. Mycket uppmärksamhet och Örjan Henriksson, en fotograf som gjorde en stark fotoutställning på Liljevalchs. Och sen har den fotoutställningen faktiskt turnerat runt om i Sverige och visat på 9 museer runt om i Sverige under hela året och dragit stora skolklasser och många tusen elever har sett den där. Mm. Så att det känns som vi har fått ett enormt genomslag och vad vi har letat efter nu i min lilla stiftelse och i min styrelse, det är ju just tredje generationen och vad de här flickorna eller tjejerna eller unga kvinnorna har gjort, det är helt makalöst och jag hoppas att de här pengarna då ska kunna ge dem ännu större möjligheter att sprida kunskap. Vill ni berätta vad Sikaron är för någonting? Ja. Sikaron erbjuder kostnadsfria föreläsningar till gymnasie- och högstadieskolor om förintelsen. Och våra föreläsare är tredje generationens överlevande som har en släkting eller en nära anhörigs historia och berättar dem vidare genom informativa och känslomässiga föreläsningar. Och du är en av dem som är tredje generationens överlevare. Ja, precis. Vad är det för historia du berättar för ungdomarna som du möter? Jag föreläser om min mormor. Mm. Jag beskriver hur hennes familj blev. En dag bara kom en polis till dem och sa att de skulle samlas upp i en stad bredvid deras. Där de samlade upp judar från hela den delen av Ungern. Hur de blev deporterad och var på de här boskapsvagnarna. Kom till Auschwitz. Och hur nästan hela hennes familj, förutom henne och hennes syster, blev mördade där första dagen. Och hur det var att arbeta och vara i det här lägret. Och hur hon efter ett år ungefär blev befriad från Bergen-Belsen, ett annat läger. Mm. Och hur hon sedan kom till Sverige. Har du fått den historien berättad för dig av henne själv? Eller hur har du kunnat liksom ta till dig er historia, er familjehistoria? Ja, men hon har berättat vissa bilder, vissa minnen. Inte hela berättelsen i sig. Sådär, utan jag har fått ta till mig det hon har berättat. Och sen så har jag även frågat min mamma och sen har jag även spelat in en djupgående intervju som Spielberg har gjort, ett stort minnesarkiv där hon också beskriver även livet före förintelsen och under och efter. Mm. Så det tillsammans har jag liksom skapat min berättelse om henne. Mm. Jag vet att ni har olika roller i ett företag, men jag skulle vilja veta kunskapsnivån på dem som ni möter när ni är ute och berättar om det som inte får glömmas, men som kanske har glömts lite de senaste åren. Vad är den?
Jo, men jag tycker att kunskapen skiljer sig ganska markant från skola till skola. Alltså, vissa elever kan jättemycket och är väl införstådda med vad som hände i Europa under 40-talet och 30-talet. Men vissa kan inte alls mycket, har bara hört talas om att det har funnits någonting som heter förintelsen och känner inte alls till vad som verkligen skedde. Mm. Överlevarna som finns kvar, de finns ju kvar i mindre utsträckning, helt naturligt. Vad betyder den här tredje generationen, Mikael? Jag har funderat lite så där själv ibland och tänkt på att det känns som att den tredje generationen har ett annat engagemang och ett större driv i att berätta sina farmödrars eller sina far- och morföräldrars historier än egentligen andra generationer. Det känns som att det har varit ett glapp, för vi har liksom hängt oss kvar, missförstå mig rätt, vid de som var med, och de har berättat sina historier och gjort ett fantastiskt jobb, men någon måste ju ta över och ta vid om inte de här historierna ska sluta att berättas, och då blir de här liksom ungdomarnas sätt att berätta historierna väldigt, väldigt, väldigt viktigt eller helt livsavgörande, om inte det här största brottet i mänsklighetens historia bara ska gå förlorat på något sätt. Det finns ju många som pratar i termerna just nu när Europa ser ut som det gör. Mm. Som pratar i termerna utan någon som helst jämförelse naturligtvis, men att man är rädd för att det här ska återupprepa sig. Vad känner ni när ni ser hur läget är i Europa just nu? Det känns som, inte bara i Malmö utan i Frankrike, jag läste häromdagen att det är 8000 judar förra året som lämnade Frankrike som inte vågar bo kvar där. Så att antisemitismen sprider ut sig, det är ett enormt hat mot människor som identifierar sig som HBTQ-rörelse, det är romer, det är ett enormt liksom hat mot muslimer. Så det är väldigt mycket främlingsfientlighet, och situationen ser mycket värre ut tycker jag nu än vad den gjorde bara för 5-10 år sedan. Mm. Så det känns inte som att vi har blivit så väldigt mycket klokare egentligen. Det kan ni ju hjälpa till med det som ni håller på med. Vad känner ni att ni har för möjlighet eller för ansvar nu när ni har fått det här stipendiet? Man känner ett stort ansvar att täcka det gap som de överlevande som har varit ute och föreläst nu lämnar efter sig. Mm. Med tanke på att de har blivit, många är för gamla för att kunna gå ut och föreläsa. Och vi hoppas verkligen och tror väldigt mycket på det här med att försoning sker i möten. Och genom att gå ut och möta elever så sker det här. Och de kan knyta an till oss som är unga föreläsare. Och på det sättet, genom att ta det här personliga berättandet med sig till skolklassen, att kunna bekämpa antisemitism och övrig främlingsfientlighet i samhället. Vad blir målet nu att använda de pengar som ni får av den här stiftelsen att göra? Ja, målet är att vi ska nå 10 gånger så många fler elever helt enkelt. Så det är ju vårt absolut största mål. Vi vill kunna bli rikstäckande, kunna resa till skolor från norr till söder i Sverige. Vi får förfrågningar från hela Sverige, men tills idag har vi bara kunnat vara i Storstockholm. Så med de här pengarna kommer vi verkligen kunna nå elever rikstäckande som sagt. Och det känns ju jättekul. Mm. Sen vill vi även bli fler föreläsare och hålla hög kvalitet på våra föreläsare. Så vi vill göra utbildningar och fortbildningar för dem så de blir motiverade och vi håller en hög kvalitet. Men om man är intresserad av att komma i kontakt med er, kan man göra det på något enkelt sätt som ni kan tipsa om nu? Mm. Absolut. Man kan boka föreläsningar på vår hemsida sikaron.se, och där kan man även höra av sig om man vill hjälpa till med annat eller vill bli föreläsare. Sikaron.se, som alltså fick det här stipendiet som vi då gratulerar för, och vi tackar också för att ni kom hit och lyfter den här extremt viktiga frågan. Vi får aldrig glömma. Verkligen. Tack så mycket för att komma hit. Tack. Tvärkast.